förstår jag jävla språket. Det är det med den. Du kan ju med dig Belgien, styr. Är det franskt? Värst är svinoran. Är det franskt det går på? Ska vi kolla den i fäsken? Jag har inga krångel med att ta över kuken. Ska du se när jag ska byta mig och plombera här då? Ha? Och plombera här. Va? Vapen är det en tog. Jag har näkt att plombera här. Kom. Jag tänkte på det sådana här block där borta. Åh ja då! Ja. Det var jag inte. Jag har jobbat här på kajan.